Okej, idag ska jag alltså spela paintball med Linnea Claesson. Och jag har aldrig spelat paintball tidigare för att jag är så extremt rädd för att det ska göra ont att bli träffad. Så då blir det lite premiär och jag ska inte ljuga om att jag är livrädd. Det är jag. Men jag ska tänka positivt nu. Positiva tankar. Vad är det värsta som kan hända liksom? Kör vi. Hej, jag heter Hampus Nessvold och jag älskar sommaren. Att bara få känna solens strålar, blomstens doft i mina näsborrar eller att få bli ett... Hampus, vi kör nu. Du lyssnar på Sia med Nessvold i P3. Jag kan bara sitta här i en fjuttig studio hela sommaren. Jag måste göra sommaren. Ute, med vänner. Nu! Hej! Vi skulle vilja spela lite paintball. Fixar vi. Behöver du ha väst då? Men jävla svettigt är inte det här med väst och tjocktröja. Nej, men skitväst. Det kommer ju vara svettigt. Men kan vi inte köra utan tröja med väst? Nej! Har man ingenting för benen liksom? Nej. Absolut. Du känns som att du börjar ta det här lite mer på allvar nu dock. Det är allvar. Jag har spelat paintball en gång med mitt lag. Det gjorde skitont, jag fick blåmärken över hela benen. Men det ska nog bli kul. Jag tror att det blir en rolig match. Kul att köra bara så här, mano a mano. Bössan är väldigt enkel, den ser matematiskt. Sen man behöver bara trycka en gång. Rätt skott. Oj, jävlar! Vi börjar på varsin sida banan. Jag frågar om båda lagen är klara. När ni svarar så kommer jag skrika 3, 2, 1, kör! När ni hör kör, in mot mitten och kriga. In mot mitten, okej. Okay. Ja. Eller spring fort som fan, som det brukar låta för mig. Jag är nervös för att Linnea har kondition, hon har styrka, hon har uthållighet. Jag har ingenting. Jag har inte tränat sedan 2012. Och hon har ett vapen i handen. Det har jag också i för sig, men jag kan inte skjuta. Alltså, det känns som att hon är så förberedd. Det här är en grej typ. Jag kan ju ingenting. Jag ska inte ge upp innan vi ens har börjat dock. Jag ska fan ge mig in i det här. Hon ska få en match. Det ska hon få. Ser hon mig? 2, 3! Hon ligger ju ner. Lucka, så kan du springa fram till nästa där. Ah, det känns mig jätteutsatt! Gå tillbaka! Peppra. Jag måste veta vad hon är. Jo, men jag tycker att paintball är skitkul. Alltså, jag gillar det liksom när blodet pumpar och man är sjukt stressad. Jag skjuter lite mer än honom, men jag tror att han gömmer sig bättre. Såja! Alltså, jag känner mig så cool också på den här banan. Jag slänger mig runt här som att jag vore Brad Pitt eller så här Tom Cruise i någon så här actionfilm. Eller typ Angelina Jolie i Tomb Raider. Trots att det är Linnea som ser ut som henne, så är det jag som för mig som henne, kan man säga. Linnea Claesson, du är professionell handbollsspelare, elitidrottare. Du pluggar juridik, du är feminist, aktivist och du har skapat Instagramkontot Assholes Online. Yes. Det är ett jävla CV du har alltså. Vad brinner du mest för, kan man säga så? Oj, vad svårt. För handbollen är ditt yrke. Ja, det är väl civilkurage tror jag, den frågan. Alltså att människor ska stå upp för varandra. Och det genomsyrar ju allt kanske. Men du har alltid gjort det, för typ på Assholes Online-kontot så gör du det med humor, det är väldigt, väldigt kul. Även om det är tragiskt är det väldigt kul. Ja. Men typ i skolan när det var yngre, högstöd, sådär, slår du tillbaka med humor då, eller hur var du där? Jag har nog alltid haft rättspatos, varit lite kaxig, varit jobbig, gjort dålig stämning. Hur då? Men, dålig stämning? Nej, men att man ser ifrån, att man inte bara sitter och skrattar med när någon drar ett bögskämt, när någon säger något rasistiskt på en släktmiddag. Alltså, då får min släkting höra att det är fan inte okej, liksom, oavsett om jag är 12 eller nu. Gjorde du när du var 12? Ja. Men hur då? Alltså det är ju skitsvårt. Måste jag alltid säga, jag försöker också alltid säga ifrån, men jag vet att det finns situationer där det är skitjobbigt. Ja, nej, men jag tror nog att jag har alltså, haft sånt umgänge och det är med mig från början att det är okej att be folk dra åt helvete om de förtjänar det. och att det är för att det är viktigt. Mm. För att stå upp för varandra och särskilt stå upp för dem som har det svårt. Kom igen Hampus, skjut tillbaks!
Jag är träffad! Game over! Ja! Hampus vinner! Alltså det här är inte OK. Förlåt. Nej, shit, vad sjukt. Det här var ju askul. Gjorde det ont? Nej. Gud, jag har sån panik när jag bara hör skotten flöda. Ja, nu blev ju Linnea lite sur här då för att jag träffade henne. Så nu ska jag springa ut i en jävla kanin direkt utan vapen. Det blir kul. Det blir kul. Vill du få skjuta med den? Nu springer jag. Lägg av! Tack för att du kom, Linnea. Jätteroligt. Kan du komma på sig så här extremt askul. Alltså. Shit, vad roligt det var. Glöm inte att lyssna på Sia med Näsvold i P3 varje vardag mellan klockan 14 till 16. Och kolla på nästa veckas avsnitt av Hampus gör sommaren. Gå och käka glass eller något.